Hey, Magnets her, coming to you from New York City! Og vi sier hei da, for at vi släpper vår singel Bones! I dag! Vi er i USA på turné, har varit i Los Angeles, och San Diego, San Francisco, Florida, och ännu i New York. Nu är vi här! Sista destinationen! Yeah! Innan vi åker hem tillbaka och kan kramas med er alla igen. Vad har hänt i den här turnén? Vi har åkt båt med multimiljonär i södern, druckit Miller Lite och sett stora sköldpaddor och lyssnat country. Blivit erbjudna kokain ett antal gånger på gatan. Och tackat nej. Sett en kvinna bajsa och kissa i en och samma påse på en och samma gång. Per Gessle skriver något om. Går vart på möten i skyskrapor. Helt mycket som hänt. Men idag så släpper vi vår singel Bones med vårt nya bolag Digsin. Det känns grymt jävla kul. Det har inte vi sagt tidigare, men vi har fått skivkontrakt i USA. Yes! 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 Det är därför vi är här. Och Bones är en låt som handlar om att knulla sönder någon. Lite om att ta the male gaze och knulla sönder den, så att jag hoppas, eller vi hoppas, att ni tycker om den och att vi får se er snart igen i en stad där jag vet vad jag säger nu. Men tack så mycket! Puss och kram från oss i New York City!